So much love have we two, just in way to say I do. So in love, are you and I? So in love, just you and I. We are so in so much in love, so much in love. We are so in love, so much in love. Vår alldeles egen manskör, eller min egen manskör. Det är så trevligt. Zero Eight är här och underhåller oss under nyårsafton. Du drog några paralleller där. Nej, jag bara tänkte på Singers Unlimited, som är så här lite 70-tal, amerikanska deckare, så kan man höra i bakgrunden så här. Det är lite jassigt så, rätt fräckt. Jag tänkte med en gång, Singers Unlimited. Googla det. Ja, det ska vi göra.